I think we could very easily say that Harang Dance Camp is the house that Frankie built. Yeah. To honor that work, we have a little name change that's coming up. This street has always been known as Skolvägen, but now and forever it will be known as Frankie Manning's Vägen. This is a truly special day. We have some speakers here. First up, we have Barbara Henriksen, who is a local here, also on the board of the Folkethus, and she has a new address, as she is now living on Frankie Manning's Väg. Friends from all over the world. Vänner från hela världen. My name is Barbro. Jag heter Barbro. And I am born here in Herräng. Och jag föddes här i Herräng. In the 1940s, the place for today occasion was my school and schoolyard. På 1940-talet. Och platsen för dagens firande är min skolgård. Life took me to other parts of Sweden, but 30 years ago I returned to Herräng. Why? Livet har tagit mig till andra ställen i Sverige och världen, men för 30 år sedan kom jag tillbaka till Herräng. Men varför? I missed the soul and stones where I played as a kid. I missed the woods, the water and all good memories. There is something special about Herräng, isn't it? Jag saknade världen, naturen, solen, skogen, stranden där jag lekte som barn. Och det finns något speciellt med Herräng, eller hur? I have followed the development of the dance camp. When I see... Jag har följt danslägrets utveckling. Det här är inte rätt, ska ni veta. This isn't too. I have followed the dance camp. When I see people from all over the world who under 2 weeks prepare the camp with tents, signs of all kinds, beds and technical equipment, then I think, why can't the people that rule the world meet in a similar way and work for a common goal? När jag ser folk från hela världen som möts under 1 eller 2 veckor innan lägret drar igång och tillsammans bygger tält och parker och sängar och annat, så undrar jag, varför kan inte de som styr världen mötas tillsammans på samma sätt? The problem may be that they don't have a common goal. Maybe they can't or will not dance with each other. Problemet är kanske att de inte har ett gemensamt mål och att de inte kan eller vill dansa tillsammans. No. I live in Frankie Manning's Road. It's just outside my door. Many times I have seen Frankie dance. How he has showed the rhythm and intensity of the music with his body. Nu bor jag på Frankie Mannings väg. Jag har ofta sett honom dansa och sett och upplevt hur han levande gör rytm och dans och musik med sin kropp. In February we say, soon the spring will be here, and then the summer will the dances. I februari säger vi, snart är våren här och sen kommer sommaren med dansarna. No, you are here, and I have a wish for
not only for Frankie Manning's Road, but for any place when we meet. We shall use our eyes to see each other. We shall smile and say hello or hey. Nu är ni här. Why not? Why not shake hands? Nu är ni här och jag har en önskan. Inte bara om Frankie Mannings väg, utan om oss alla. Och det är att när vi möts, att vi ser varandra och att vi kan gå fram och hälsa och skaka hand. You are a part of our lives during some weeks every summer, and we also want to be a part of your stay here in Herräng. I wish you all a fantastic summer. Ni är en del av vårt liv här i Herräng, inte bara dansen. Och jag önskar er alla en fantastisk sommar. Tack. Beautifully put. Thank you so much. Our next speaker has been a part of the camp since 1989. She'll be here speaking, representing the camp. Eva Björk. Thank you, Mark. Thank you, Barbro. Who could be a better person to live Frankie Manning's Road? That could be actually Frankie's words. He talked often about that, the meeting between people and that we should dance. And thank you, David, you too. I will actually do my little part in Swinglish, so you can take your break. Thank you. I will mix between English and Swedish. I'm a mid-timer, as Mark said, and I will read out of my paper. 89, and I was part of the dance group, the Rhythm Hotshots, who organized the camp at that time. Frankie came here to Herräng 87 just to work with the groups. We all stayed in Folkets house, checked in there, but just worked with him for a week. And then 89 was the first year he came to share his passion for the dance and the music with the rest of the Swedes that came from different parts of Sweden. And the ladies in the group, of course, it was big fights who was going to assist Frankie when he was doing his teaching. And I won. No, I did not. I had to share. Good friends. Jag har varit, på olika sätt har jag varit inblandad i lägret sedan 89. Och jag har haft förmånen att lära mig av och så undervisa med Frankie här i Herräng och sen på olika platser i världen. Frankie pratade alltid varmt om Herräng när han reste runt. Vi förstod att han trivdes väldigt bra här och det var en speciell plats för honom. Han pratade om Herräng som resten av världen gör. I always found it really fascinating that one of the front figures that was deeply involved in developing the Lindy Hop during the swing era happened to be the same person that meant more than anyone else during the next phase, the revival and the spreading of Lindy Hop from the mid-80s and forward. Before that happened, Frankie got married, had kids, and had a 30-year-long break, did a career in the post office, at the post office. He worked in the post. Frankie var tonåring när han var med och utvecklade dansen i New York på 30-talet. Frankie och hans kompisar uppträdde på de fina teatrarna, var med i filmer och turnerade med dansen. Han hade en 30 år lång karriär inom postväsendet. Innan det på 80-talet började bubbla igen och folk från olika delar av världen började visa intresse för Lindy Hop och drog Frankie återigen ut på dansbollen. Frankie has influenced the camp more than anyone else. He was the first direct link to the history and the culture. He was a great dancer, a great teacher. He shared his knowledge and stories with such passion and generosity. And if that wasn't enough, Frankie was truly a beautiful person with a big smile and even a bigger heart. And he really inspired so many people around the world. So we are thrilled and really thankful to the locals here in Herräng and to Norrtälje County, kommun, that we can honor Frankie in this very special way. Yes.
flesta vägnamn brukar ha en historisk anknytning och kanske kan man se det här lite märkligt att det här namnvalet, för det här är ju trots allt en gruvort. Men om man tänker efter så är det även det här en bit av Herrängs historia, även om det är en senare del, en inte så gammal än den här biten av historien. Så vi hoppas att också ni känner er stolta och glada över er nya väg. Av alla platser runt jorden som Frankie besökt och inspirerat mängder av människor så är det just här som man har fått en väg uppkallad efter sig. Och det är ju rätt stort och märkvärdigt. Antagligen kommer ni känna av ett extra mjukt gung i knäna när ni promenerar just på den här vägen. Och utan att ni riktigt vet varför så kommer ni lägga till en liten piruett, en liten spin, ett litet trippelsteg innan ni går här till vänster eller höger. Det kommer bara hända. Så jag vill å danslägets vägnar passa på att tacka er Herrängbor för ett gott samarbete och att vi har fått dela ert Herräng under alla dessa år. Also should we always remember to walk Frankie Mannings väg with a smile on our faces and an extra bounce and swing in our steps. Thank you very much. Thank you, W. Thank you so much. Our next speaker. Oh, I always enjoy hearing our next speaker. Miss Dawn Hampton. Come on, a longtime friend of Frankie Manning. Nästa talare är Dawn Hampton, Frankie Mannings vän sedan många, många år. I am totally unprepared. Jag är fullständigt oförberedd. It is wonderful to see so many people here to honor my mentor who brought me back into the dance after many years. You people are honored by the spiritual presence of Frank Manning. Det är underbart att se så många människor här för att hedra min mentor och läromästare, mannen som tog mig tillbaka till dansen efter många års frånvaro. Och ni kan allihop känna er uppfyllda och välsignade av hans andliga närvaro. Frankie's favorite song was Shiny Stockings. You women don't wear stockings anymore. But if you have big legs, he didn't care. I tremble with what is happening here right at this minute. I want to thank Herrang. I want to thank the hot shots. I want to thank the dancers from all over the world. That you know, I don't care whose name comes up next. Frankie Manning's name was first. God bless you. Frankies favoritsång var Shiny Stockings, blanka, blänkande strumpor. Nu har inte damerna den sortens strumpor längre. Men vad spelar det för roll så länge man har ben att visa upp? That's what we always do. No, I can't. No. Hopefully so. Ja. Det spelar ingen roll vem som är nästa stora namn. Frankie var det första stora namnet före Sandberg. Tack Herräng, tack Hotshots, tack alla dansare för att vi får vara med och dela det här.
Thank you, Don. I will say on a personal note, I know some of you were not fortunate enough to meet Frankie Manning. Some years ago, I had thought, okay, you know, I know now Lindy Hop and Frankie Manning has changed my life forever. And so I prepared this very grand speech I was going to give to Frankie, and I was going to tell him everything he meant to me and everything. And I had this very, very long speech, and I said, oh, I practiced this. And then I go and I see Frankie Manning, and I said, hey, Frankie. He goes, hey, Mark. And then I said, and Frankie very patiently looked at me and goes, and after some more I just said, Frankie, thank you for everything, because really he gave me and so many of us here everything. So if you're concerned that you didn't get a chance to thank him, I tried to do my best to do it for all of us. Jag vet att det är en hel del här som aldrig fick chansen att träffa Frankie Manning på riktigt. Och han har betytt väldigt mycket för oss allihop. Jag tänkte att jag verkligen skulle tacka honom. Jag skrev ett långt tal. Jag ville beskriva på alla sätt han har betytt så mycket för mig. Och jag övade på det där talet om och om igen. Och så möter jag honom och jag säger, hej Frankie. Och han säger, hej Mark. Ja. Tack. Och till slut så är det enda jag har kunnat säga till honom, tack för allt. I'll tell you, that sounded much better than how I said it. So I appreciate that. All right, we have one more speaker here today. It's, I believe, the mayor of Norrtälje. This is Kjell Jansson. Vi har en talare till och det är ordförande i kommunstyrelsen i Norrtälje, Kjell Jansson. Tack så mycket. Hej allihop. Hallå. Fantastiskt att en amerikansk dansare född under första världskriget, nästan 100 år efter, får en väg uppkallad efter sig i Herräng. I think it's marvelous that an American dancer born in 1914 during the First World War, almost 100 years later, gets a road named after him in Herräng. Herräng Dance Camp visar vilken betydelse enskilda människors intresse och drivkraft kan ha. Jag vill också passa på att tacka alla engagerade ledare och ungdomar som finns här och driver det här. Jag tycker det är helt fantastiskt. Herräng Dance Camp shows the importance of motivation and spirit in individual persons, and what that means for all of us. And I would like to take this moment to thank especially all the leaders and all the young people out there who have come here. Herräng Dance Camp visar globaliseringens allra bästa sida. Här möts människor från olika delar av världen i samförstånd och fredlig anda, att man tycker om varandra. Att människor från hela världen kan träffas i lilla Herräng för att de gillar att dansa, det uppskattar vi stort. Herräng Dance Camp shows the best parts of globalization. The fact that people can come together from so many countries and share an idea and a spirit and get together, get to know each other and dance. På sommaren exploderar allt i Norrtälje. Inte minst danslägret. Mycket stor betydelse för Norrtälje kommuns turistattraktion och ekonomiskt och allting. Hela Herräng lever upp sommartid och får även en knuff som har satt Herräng på världskartan. There are a lot of things going on in Norrtälje, the municipality of which Herräng village is a small part. But this is in no way the smallest part. This is a big event, something that means a lot of people, a lot of business. It really helps our economy. It helps to put our name on the map.
Norrtälje kommun är stolta att dansläger sätter oss på världskartan. Vi är stolta över allt ni gör här. Och vi hoppas att det kommer fortsätta under många år till. Norrtälje municipality is very proud that you put our name on the world map and that you make us known in the world. And we hope that you come back for many years to come and keep visiting us. Den här vägen hette tidigare Skolvägen och det finns 342 stycken skolvägar i Sverige. Som present från Norrtälje kommun i 30-årspresent så tänkte vi då döpa om vägen till Frankie Mannings väg. This road has until now been known as Skolvägen. In Sweden there are 342 Skolvägen. So, as a gift on the 30th anniversary, we would like to now change the name of this road. Thank you very much. All right, ladies and gentlemen, it's time. Mina damer och herrar, det är dags. And let me say that the spirit of Lindy Hop, the spirit of harangue, has always had a home here. Now it has an address. Welcome everyone to Frankie Manning's bag. All right, so we were thinking about maybe doing a little toast here. I know maybe all of us don't have a glass, but you do have a friend. So go ahead and put your arm around the closest person you have next to you. Vi tänkte vi skulle utbringa en skål här. Jag vet att inte alla har fått ett glas, men alla har en vän. Så ta helt enkelt och lägg armen om den person som står närmast er. Oftentimes with a toast there's something like hip hip hooray, but I think I have something that might be a little bit more appropriate. We say it 3 times and then I say the first part and you say the second. Ofta säger man ju hipp hipp hurra när man utbringar en skål, men jag tänker att jag har något som passar bättre idag. Så vi säger det 3 gånger. Jag säger före och ni säger efter. A one, a two. I said a one, a two. A one, a two. To Frankie Manning and Frankie Manning's Road. Now, what better way to cap off this celebration than by dancing to Frankie Manning's favorite song, Shiny Stockings.